Så i den här studien har vi varit intresserade av antioxidanter och den effekt som antioxidanter kan ha på cancerutveckling. Och vi har valt att fokusera på lungcancer därför att det är den vanligaste cancerformen som finns i världen. Och vad vi fann var att om man ger antioxidanter, och vi gjorde två stycken, acetylcystein och E-vitamin, om man ger det till möss med lungcancer så ökar lungtumörutvecklingen kraftigt och överlevnaden minskar. Och när vi gör detta i cellinjer från mänskliga patienter med lungcancer så ökar cellernas tillväxt och celldelning. Och vad det här betyder är att om man har lungcancer eller har en ökad risk för att utveckla lungcancer, till exempel om man är rökare eller om man är KOL-patient, så ska man använda antioxidanter med försiktighet eller kanske helst inte alls. Antioxidanter brukar man ju använda för att förebygga cancer. Betyder det här att vi ska sluta ta antioxidanter? Ja, det är viktigt att komma ihåg att våran studie säger ingenting om huruvida en frisk person som tar antioxidanter har en ökad eller minskad risk att utveckla cancer i framtiden. Utan vad den säger är att om man har cancer, lungcancer, eller har en kraftigt ökad risk att få lungcancer, till exempel då, som jag sa, om man är rökare eller KOL-patient, då ska man förmodligen undvika att ta antioxidanter. Hur kommer det sig att ni gjorde den här upptäckten? Den här studien initierades faktiskt av en oväntad eller slumpmässig upptäckt. Så vi, inom ramen för ett annat projekt, så behandlade vi lungcancer, eller möss då, som utvecklade lungcancer, med antioxidanter som ett kontrollförsök. Och vi förväntade oss egentligen inte att det skulle ha någon stor påverkan på lungcancerutveckling, eller om något, att det skulle ha en skyddande effekt. När vi så småningom utvärderade resultaten så upptäckte vi till vår förvåning då att lungcancerbördan eller antalet tumörer i de här mössen ökade mer än trefaldigt jämfört med obehandlade möss. Och det här motiverade oss då att göra en ordentlig studie. De här studierna är gjorda på möss just. Hur vet ni att det här går att applicera på människa? Generellt kan man säga att man ska vara försiktig med att överföra kunskap okritiskt från djurmodeller till människa. I det här fallet så finns det ett par argument som talar för att de här fynden ändå är relevanta. Det ena är att de två lungcancermodeller som vi har använt är kliniskt relevanta. De utvecklar, eller mössen utvecklar, tumörer som liknar tumörer som man ser hos patienter. Och de här tumörerna drivs av mekanismer som är likartade eller identiska med de mekanismer som driver tumörutveckling hos människor. Och för det andra så har vi också gjort studier på lungcancerceller. Och vi får då likartade eller identiska effekter när vi behandlar de här cellerna med antioxidanter. Hur kommer ni att gå vidare med den här forskningen? Den här studien har ju uppbringat en massa nya frågeställningar såklart. Och en fråga är givetvis om det här är generaliserbart på andra cancerformer. Och då kommer vi studera om antioxidanter påverkar till exempel malignt melanom eller leukemiutveckling eller cancer i mag- och tarmkanalen. Och där vet vi ingenting än om hur det ser ut. Sen kommer vi givetvis att studera mekanismen för hur det här går till i större detalj. Vi kommer också vilja studera patienter med KOL som faktiskt tar ganska stora mängder i vissa fall av den här acetylcystein för att minska slemproduktion. Om huruvida det kan påverka deras risk att insjukna i lungcancer.